Det där är ju hans stora problem, det är att han hoppar så jäkla stort liksom. Nej. Läskigt med vadå? När han gör sådär, stannar till innan och bara slänger sig över. Och så bedar ju, och så gick de kul. Han är så ärlig om man liksom bara håller om honom. Det var bra.